Man kan säga att vår kost idag i vårt land kommer från ett jodfria jordar. Och dessutom så är miljön runt omkring oss puttar bort ytterligare. Och därför har vi snart 100 år rekommenderat att man ska äta salt som innehåller jod. Ett sånt i Sverige heter Celtin. Tyvärr så har med åren detta glömts bort. Så bara för ett par år sedan så skrev en professor i Göteborg att vi måste värna om vår hälsa. Vi måste hålla de här reglerna. Man har gjort undersökningar i skolbespisningar och visar att det är bara 10% och så av skolbespisningar som ger barnen jodsalt. Dessa substanser som är släkt, fluor och jod och brom, de kallas för halogener. Och de dåliga halogenerna, det är precis som de dåliga bakterierna, de kämpar ner de goda. De konkurrerar ut de goda halogenerna. Och det har gjort att folk har mera bekymmer med sin sköldkörtel. Sköldkörteln är ju liksom, kan man säga, programkortet som kör ämnesomsättningen i kroppen. Och det har lett till att sköldkörtelsjukdomar har blivit en av de ledande. Och med det följer tarmbekymmer, det följer kronisk trötthet och många andra bekymmer. Så det framstod tidigt för mig att detta måste vi rätta till, och därför fick det ett eget budord. Den andra faktorn är natrium. Det finns ju de forskare som menar att natrium inte är nyttigt. Det bidrar till bland annat högt blodtryck och att man ska äta natriumbegränsat salt. Men sen har man på andra håll i världen utvecklat ändå bättre så vad man tror sig vara hälsosamt. Det har blivit inne att ta Himalaya-salt och alla möjliga konstiga salter. Så då man ofta får lite arsenik och annat med sig också på köpet. Och därför så tar vi tillskott av jod. Och det kan man hitta på många sätt. Man kan äta jodklorid som är både enkelt och billigt. Men man kan också ta det ifrån havet. Havet är rikt på jod i alger och sådär. Och vi har valt det sistnämnda. Så vi tar tillskott som innehåller jod från havet i alger.